Hjärtligt välkommen till VAKURLEIKI.FO. I dag så är det fruktansvärt. Till säga är att vi har nakað kreativt. Och i dag så är det något jag heter Klemmur. För att göra något dekorativt vid klemmum har vi kunnat hänga allt möjligt. Ta sidan brukfrihet är Klemmur, en Pensil, Máling, en tallerkur. Och så har vi en Sprittýsj pen. Och så för att börja vi till bara köra Máling. Sådär. Börja Máling i. Så tar vi Pensil. Oops. Och så börjar vi bara mala. Och hvis det inte vill ha hjälp med att bli mala så kan du bara ha hjälp med armen. Det är så. Fast ja, nu är de öllmansmyr. Så just det. Nu ska man bara toppna och vi skriva. Här klämman toppna så kan du skriva allt det som du vill. Du kan skriva ting som du ska minnas till. Ting som du är glad för. Kanske minnesvers. Och här ska klämmarna ha det för att skriva. Minnesvers. Så här har vi skrivit minnesversa. Sitta på huskap. Så ändå skriva nu under kommentarer kan tid att du skriva dessa klämmor. Så behöver du också visa att du kan gå cykel pitt där vi som klämmor. Det är så mycket möjligare att man kan se bara så cool ut så. Tack för idag och vi ser just torsdagen. Här är ämne Jesus Kristus. Här är signalikum och vi vill ha ett fantastiskt vikskifte. Tack för idag, jag glömmer att se dig efter torsdagen.